Hola! Här sitter jag med min kompis Joel Gabrielsson som följde med mig på en konferens i Malmö om helande. Och vad var det som hände där på fredagskvällen, Joel? Jo, det var bestämt att vi skulle gå ut ett gäng och be för sjuka på gatorna. Och vi gick ut i grupper. Och då var jag med en kille då. Och vi gick fram till ett gäng som hängde runt där på gatan. Vi gick fram till två stycken och frågade dem ganska direkt om de hade ont någonstans i kroppen. Och då svarade en av dem så här, jag har ont i ryggen. Och då sa vi att skulle vi kunna få be för dig? För vi tror att Jesus kan bota sjuka idag. Och då fick vi be för honom ganska omgående då. Och efter ungefär, ska vi säga, 30 sekunder eller någonting, så kände han att det kändes bättre i ryggen. Och han sa det till sin kompis också. Han sa, jag känner mig bättre sen. Och vi tänkte så att, soft, vi ber en tillgång sen om det blir ännu bättre liksom. Så bad vi för honom. Han sa, han märkte inte så stor skillnad, men han sa att det kändes bättre i alla fall i ryggen. Så då tyckte hans kompis att vi skulle be för fler av deras vänner. Så han tog med oss till ett annat gäng, hans kompisar. Mm. En av dem visade sig hade ont i stortån, i alla fall. Och han tänkte så, men det går över, sa han. Det kommer gå över om ett tag. Så här, men jag bara, nej, eller vi sa så här, nej men vi kan be för dig. Vi tror att Gud kan hela dig. Och då, precis när vi sa det, då sa den här killen som vi hade bett för innan att ja, det fungerar verkligen, för att jag känner mig bra i ryggen nu. Så då under tiden som vi hade gått fram till deras vänner så hade helandet gått längre, om man ska säga. Han hade blivit helt bra i ryggen. Så i alla fall, så då började vi be för den här killen som hade ont i tån och bad liksom att Guds ande skulle komma och hela honom. Och efter bara några sekunder igen då, så började han liksom kommentera vad som pågick. Han bara, det känns, vad gör ni för något? Det känns varmt, det känns konstigt i fot. Och vi sa så här, det är bra, jag tror att Gud håller på att göra någonting. Så vi fortsatte be för honom. Och ungefär efter en minut eller något sånt där så bad vi honom att pröva tån. Då sa han att smärtan var helt borta. Och han var också så här, han kommenterade så han bara, alltså vilka är ni? Vad gör ni för någonting? Det här är typ, nej, det här är så konstigt alltså. Mm. Han tyckte det var ju ganska coolt liksom. Så efter att vi hade bett för den här killen som hade ont i tån så fanns det en till kille som hade ont i ryggen. De höll på att skämta där och de tyckte liksom att det var ganska häftigt att en hade blivit helad i tån och den andra i ryggen. Så då blev det ganska självklart att vi skulle be för den här, en tredje kille då, som hade ont i ryggen också. Mm. Så då började vi be för honom på samma sätt, väldigt enkelt. Och han kände också ganska fort att det kändes bättre i ryggen. Och jag bad för honom två gånger. Han kände sig bättre liksom. Sen när jag höll på att be där så kom det en kille från Göteborg. Mm. En kille som var med oss. Han började be liksom, och jag tänkte att det verkar som att jag låter honom ta över det här. Så gick jag vidare liksom. Mm. Och då hörde jag efter ett tag när den här Göteborgskillen hade bett klart och den här killen som hade ont i ryggen, han hade fått förbön. Jag hörde hur han pratade med sina kompisar senare och sa att det var så konstigt, för den här killen från Göteborg berättade allting om hans liv, eller bad ut saker i hans, eller sa saker om den här bönen som man inte hade kunnat veta. Så att jag tror att han blev väldigt berörd. Mm. Och väldigt såhär, han tyckte det var så konstigt liksom. Mm. Så
Så efter de här grejerna som hade hänt då, efter de här, eller tre personer som har blivit berörda gällande, så sa jag till den här killen som hade ont i tån och hans kompis om de hade känt Guds närvaro förut. Och då så, och då sa de nej, det har vi inte, såklart. Då sa jag, men ni kan förkänna det nu, för Gud är nära och Gud vill röra vid människor nu. Han är oss nära. Då sa de, men hur ska vi göra då? Så började de bara att hålla ut sina händer så här. Och så, så inbjöd jag bara Guds ande så här, kom helige ande över de här två och möt dem. Och ganska fort så bara sa de så här, ja, det känns då konstigt. Det känns att värme och det sticker i händerna och vad är det för någonting? Så här, så att, ja, men det är Gud som är nära. Liksom. Han vill, han bryr sig om er, han vill möta er. Så började jag be ut lite saker över dem som jag upplevde. Och för en av de killarna så bad jag någonting om hans pappa, att relationen med hans pappa skulle helas, liksom, att han hade, att det var struligt hemma, att det bara, att det skulle läkas. Och då när jag sa det, då han bara, va? Hur kan du veta det? Det har jag inte berättat för någon. Då sa jag, då var det igen så här, en ingång fick jag berätta, liksom, ja, men jag tror att Gud vill möta människor och han bryr sig, och därför så ibland när vi ber för varandra så kan han tala genom oss. Så ja, det tror jag var det hela. Vi fick berätta lite efteråt, så berättade vi lite varför vi kan göra sånt här och varför vi kan be för folk och vem Jesus är och att han också kan använda dem, att han kan använda oss alla till helande och upprättelse för människor. Yes. Tack så mycket. Samuel, har du varit med om någonting här på helande konferensen? Ja, jag kan berätta om att jag var ute med Speed Church ikväll. Och då fick vi, det var olika team och så skulle vi åka ut till olika torg. Och jag och, jag vet inte vilket, det var 20-30 pers till. Vi hade en konferens för anonyma alkoholister precis i samma byggnad. Så vi gick runt byggnaden och så hängde vi utanför ingången där. Det var massor med folk. Jag tror nästan det var första gänget som vi gick fram till. Så är det jag och en tjej och så går vi fram till, jag tror det är typ tre kvinnor. Typ, från kanske 25 till 45 år ungefär. Och vi började småprata lite och berätta att det är liksom en helande konferens på andra sidan. Vi kanske inte ens kommer så långt. Nej, ganska direkt när vi bara pratade med dem. Så kände jag lite så här, kände värme, eller så här, kände att jag hettade till lite på bröstet. Och ibland kan det vara så att Gud, eller så här, ibland när, om det är någonting som Gud vill hela, så kan det vara att Gud, ja, det bara värmer till var det kan, alltså var någonstans. Så jag frågar dem helt random, är det någon, kan det vara så att det är någon av er som har problem med lungorna? Så här? Och då är det en av tjejerna som säger att hon har problem med lungorna. Äter jättestark medicin för att, jag vet inte exakt vad problemet var, men hon kände liksom ett tryck över bröstet hela tiden. Så och det var tydligt, det var kopplat till, jag frågade liksom innan, är det kopplat till rökning och var tydligen kopplat med sådana, jag vet inte exakt vad det var. Men då ber vi för henne. När vi ber, jag tror att hon upplever någonting, hon känner någonting, att det händer någonting när vi ber. Men kanske inte så här jättetydligt. Sen så bara fortsätter vi prata. Och lite stund senare så typ bara mitt i samtalet så passerar den här. Och så är jag bara rakt upp. Nu blir jag helad i ryggen. Och så här kände hur, liksom, hon kände hur saker la sig på plats. Och jag kan inte exakt hur hon formulerade sig. Men det var som att saker bara lägger sig på plats. Och att spänningen släppte. Och när spänningen släppte så var det som att det var kopplat till bröstet på något sätt. Så hon kände hur det var att släppa bröstet, alltså det där trycket som hon hade på bröstet var att släppa. Men fick ni inte något profetiskt? Det var någon jo, som... en av tjejerna som jag hängde med tillsammans med hon fick be för den här tjejen igen som blev helad. Och när hon
när de ber för henne så får hon profet. Jag var inte själv med, men jag har låtit detta sen. Så fick hon en del profetiska saker. Som hon fick be för henne, eller liksom tala ut över henne. Och det fina tycker jag, eller så här, även om helande kan ju vara en ganska, det är en väldigt påtaglig grej och en ganska, ja, men det händer någonting övernaturligt. Så var det inte, det var inte det som hon sa det när vi lämnade, så jag är jättetacksam, tack för att du bad och tack för eller så här, just med helandet så, men det jag behöver, för det hade, ja, det hade verkligen gått in det när tjejerna profeterat över henne. Hon var såhär att ja, men det jag nog behöver den här kvällen, det var nog hjärtats helande eller något sånt där. Så ja, det var gud var så fin mot dem. Och det var så coolt att bara vara med och se hur Gud fick, ja, men fick betjäna dem. De var ju healare liksom. Så det var på ett sätt kanske inte var en helt ny grej att det kunde hända saker så, men det, jag tror de fick se kanske en renhet. Liksom i det som kanske inte de hade sett tidigare, förstå. Ja, det tyckte jag var coolt.